Du har fixat ett kösystem. Grabbarna kom överens om att jag skulle gå först. Men de här jävla invandrarna har ingen respekt. Kösystem i Sverige har vi något som heter kö. Jag är inte här för att skaffa polare, så. Jag måste se det där igen. Williams ett typ, nej. Det där var riktigt vänta bara. Ja, lägg dig först ikväll. Vi ska se det imorgon igen om det blir något. Lukas, fick du en fitta också eller? Nej. Gå hem bara istället. Det är söndag. Den lämnar taktkänslan hemma. Det är bara, Gör det efter mig. Nej, du började. Det är söndag. Så ska vi säga att jag är här med er hos bara det andra. Det är söndag. Jag och Behrouz. Bachelorett, vi kollar ännu en gång min bror. För folk säger sacrebleu. De ska bli kärleken. Men det kommer förmodligen gå åt helvetet igen. Nu sjöng du fast. Ja, jag vet. Ja, du hörde. Mina damer och herrar, välkomna till en ny söndagsvideo. Jag vet att ni fick en video i söndags där vi sjöng det i söndag. Men vi bestämde oss för att... De fick den i onsdags. De fick den i onsdags. Ja. Det var menat till söndag, men vi kände en liten bonus. Men då, vi kanske var en annan tidszon, så det var söndag i något först, land. I någonstans... Nej, det tror jag inte. Det är liksom inte bra, dagarna. Spela med, spela. Nej, det är skicksakt. Så därför är vi här. Och nu fortsätter vi med Bachelorette. Men jag vet att varje gång det har kommit en ny säsong av Bachelorette, då har vi börjat på söndagen och hamnat en vecka efter. Ja. Nu är vi liksom i fas. Vi är med. Varje söndag. Mm. Bachelorette. Ja, men det här är som att kolla på en repris av en match en vecka senare. Ja, det går inte. Det går inte, så nej. Därför är vi hack i häl. Det här är liksom också våran sport. Det här är våran alltså, sport. Om det här är sporten, då du är Cristiano och jag är Messi. Exakt. Eller vill du vara någon annan? Nej. Kanske jag kan vara Cristiano och du kan vara Messi. Okej, okay, om du är nöjd bara. Jag kan vara Toivonen eller något sånt. Men med det sagt, vi hoppade in, grabbarna har gjort entré och nu börjar det. Vi ska hoppa rätt in där vi avslutar i onsdags. Rätt in i huset. Alla grabbar har gjort entré, nu väntar de på vad som ska hända. Sen kommer det förmodligen bli typ par dejter, gruppdejter och allt vad det är. Jag har hört att det har blivit lite mishmatch. Jag har hört från omvägar att folk har gjort uttalanden och utspelningar. Det har ju sagts opassande saker. Det känns som att, nu fattar jag vad du menar med att du gillade det här med för att det var med killar. För att killar är tjockt dumma. Det är kort, enkelt summerat. Ja, exakt. Det känns förstå. Som att det, alltså, den här säsongen, den har någonting i sig. Den har den här it-faktorn. Ja, så vi trycker play. Jalla. Vi kollar, prenumerera på kanalen, följ oss på Instagram, allt det där. Exakt, bra. Och vill ni se mer Bachelorette, TV4 Play, länk högst upp i beskrivningen. Mm. Gå in, enjoy, för vi reagerar bara på det bästa. Okej, okay, jalla. Exakt. Men allihopa nu är vi fan här. Spontant, nu frågar jag er alla vad ni... Bro, jag ber dig. Alltså... Kan han ha sina puttrikskläder? Han har lånat in dem. Jag ska också, han står och pekar ja, på med svärdet. Han bara, du där borta, kom hit. Kan han lägga ner sitt svärd eller? Ja. Vem känner att den hade den bästa entrancen? Det skulle nog säga att jag gjorde bäst, kanske. Ja, det också vilken konstig fråga, för det är inte så att någon har sett någon annan. Nej. Så vad ska de jämföra med? Exakt, jag var skitbäst faktiskt. Hur skulle du veta det? Nej, jag var bäst. Nej, jag var bäst. Det är någon som känner att de hade sämst entrance. Ja. Ja, det är du alltså. Ja. Det är så illa alltså. 100%. Ja, tur att du har ett gulligt ansikte då. Bro, sen när blev han Maximus programledare? Tur att du har gulligt ansikte då. Ja, du förlåt den. Håll käften nu. Ja. Han står där verkligen och har predikat. Ja, han har tänt tag här. Vänta när han säger på de abonnemang och grejer. Kommer komma nu va? Den var 20 sekunder. Ja, men samma här. Ja. Jag tror jag såg den. Ja, tjena grabbar. Har ni kommit fram bra? Vänta, va? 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 Vad är det här? Surprise. Vad tyckte ni om servicen? Jo, men det var väldigt bra. Självklart var det någon deltagare. Patrik är ju ingen chaufför och nu ska han dejta Sonja. Så jag har ingen aning om vad som kommer hända härnäst. Jag ska inte säga, de har varit inne i 5 minuter. Ja. Sen bara... Men vad fan, han är inte en chaufför. Han ska dejta. Jag har ingen aning om vad som kommer hända. Det är som att det var så här, det absolut värsta. Det står 45 andra killar Jag kan berätta för dig vad som kommer hända. Han kommer också dejta henne. Ifall det inte gick fram. Varsågod. Det var som att han tappade hela sin kompass. Bara, det kom en kille till. Han var alldeles jävels. Han var alltså 37 okej. Okay. Men 38. Hur ska det, vad händer nu? Jag kände det på mig att det är någonting konstigt med honom. Med tanke på att han ville förstöra min intro. Det allt var ditt fel. Och han lyckades den där jäveln. Men jag kommer klippa honom. Alltså klippa hans hår. Inget annat. Du öppnade helt otajmat. Du hade ingen känsla på min öppning alltså.
Nu vill jag bara in och hänga med dem. Alltså jag vill in, hänga med dem, veta allt om dem. Det är så taggad. Oh, för Sonja och för kärleken då, eller? Ja, då kör vi! Hur mår ni? Jag älskar Edvin som programledare. Maskin. För han är så jävla feisty. Alltså Malin, vi älskar Malin. Hon brukar vara gäst hos oss på radion. Ja. Hon är så varm och trygg. Mm. Lite och mamma. Mamma. Väldigt aura. Mamma. Hela hon är liksom mamma. Edvin, han är lite mer som en sån hot chili. Alltså han är spicy. Ja, men det känns som att han också är, han är så här rapp i munnen. Ja, också. Väldigt. Och han är frisk fläkt. Ja, och han är väldigt orädd. Ja. Och han är liksom väldigt så... Nej men gud, alltså han är så jävla flamboyant. Ja, jag vet, älskar. Jag vet. Perfekt. Det gnistrar kring honom. Patrik, var har vi dig? Här är jag. Fick du något juicy i bilen när du satt och väntade på att gå in? Fick en uppfattning lite av grabbarna. Ja. Det var trevligt. Ja, positivt, negativt? Ja, positivt. De var, alla var nervösa ungefär jämt. Ja. Emil. Yes. Du red in? Ja. Det gjorde jag. Jag spräckte byxan också där. Sprack byxorna? Ja. Får se. Nej men gud! Gud vilken troschock. Ja, det kan otroligt. Man säga. Valentin. Ja. Du hade en liten dejt inne på mattan. Ja, jag fick en liten dejt. En liten fransk picknick. Men herregud, ni är praktiskt taget gifta, Valentin. Ja. Men hörni, nu tycker jag vi har pratat nog. Välkommen in, vår bachelorette, Sonja! Sonja är otroligt vacker. Hon är en salig blandning av söt, gullig, vacker. Det är perfection. Osama, han är en riktig filosof. Jag gillar honom. Det var han som kom med ballongen. Aha, alltså, jag gillar han beskrev. Ja, han gör det med passion. Jag tror att som kvinna kan man uppskatta det. Mm. Alltså när en person beskriver det så detaljerat, gärna han bryr sig om. Men det var också söt, gullig, alltså ja. Du tyckte inte det var så bra? Jo, men det lät som att han pratade om min månadens började på bröderna. Så det var samma söt, gullig, vacker hot sauce. Det blev inte bra, det var flaggat. Och krydde lite krispig kicka såhär, bara flaggat. Snälla! Hur mår du? Jag mår så bra. Är du nöjd än så länge? Jag är så nöjd. Gud, jag är härligt. Beyond nöjd. Gud, vad tur. Hörrni, som ni ser här så ligger en lite speciell ros. Det här är en trippelros. Den här rosen innebär ju att man inte riskerar att åka hem på nästa rosceremoni. Den ger också mer tid med Sonja i form av både en singeldejt och en gruppdejt. Och som inte det var nog så får man också möjlighet att blocka en dejt och ge den till någon annan. Så man får alltså blockera en kille från att gå på en dejt. Man får inte gå på dejten själv, men man får välja vem som går på dejten istället. För att säkra trippelrosen kommer jag nog bara roffa åt mig egentiden så fort jag kan. Men kom ihåg... Det alltså han den här skejtaren. Ja, Tony Hawk. Jag gillar honom, okej? Okay? Han har ingen stress. Men det känns ju lite som att, vad gör han här? Ja, men... Pass, varför då? Nej, men det, om jag ska vara liksom... Om jag stänger av känslor och såna grejer. Mm. Jag tror ju han tyvärr är lite chanslös. Det är baserat på vad jag tror att hon vill ha. Jag tror inte att det är han. Det är inget fel på han, men jag bara baserar på vad jag tror hon vill ha. Men jag kan ha fel. Men tycker inte du att han ser lite felplacerad ut? Ja, men jag tänker att så här, det är, man vill väl ändå ha bredden av olika typer av killar för att se... Absolut. Så, men jag fattar vad du menar. Men jag tänkte mer kanske utifrån... Alltså det känns som att så här, i det här programmet, du kan inte gå in, speciellt i början, och tänka att du ska liksom... Varenda lilla grej ska vara ett hot. För du har redan 40,000 potentiella hot. Ja. Så det bästa är bara att vara dig själv. Ja. Och försöka ge en chans. Men det känns som att han fokuserar på allt annat än sig själv. Skejtare? Ja, vad baserar du det på? Nej, men till exempel han, det här med att chauffören kom in. Ja. Att han bara, nej, vad gör jag nu? Alltså, fokusera, gör bara din grej istället. Ja. Kolla, om jag går in och ska dejta en tjej och det är 15 andra killar. Ja. Om jag ska fokusera på att han har en sjal, han har ett svärd. Hur fan ska jag kunna fokusera? Nej, men det enda jag reagerade på det var när jag tittade på de filmade alla. Alla de här syskonen, de har producerat dem i en och samma fabrik. Ja, exakt. Förutom han. Det var som att han gick till fel hus. Han skulle egentligen vara med Tony Hawk Skater Pro 5. Och sen har han hamnat här på något sätt. Han bara överkört. Men är det kanske då beroende på vad hon har lagt in för preferenser? De har alltså jag hejar på honom, missförstår mig rätt. Men jag tycker bara att det är så här...
Ja, men jag tror också, är det det här du ska göra verkligen? Ja, men jag tänker att det kanske också är att han sticker lite utanför den här adressmanmallen som de här andra har. Battistini-looken. Okej, jag hör det. Jag bara reagerar. Ja. Okej, okay. Vad tycker ni? Kommentera det ner. Sonjas rosor, Sonjas val. Den trippelrosen, det är någonting jag skulle vilja ha för den är väldigt värdefull. Får jag inte den, då är det fan den här jävla taxichaufförens fel alltså. Okej, så hon har alltså fått en trippelros hon ska dela ut. Mm. Så jag antar att de ska mingla nu och svinga för sitt liv. Ja, ja. Det är nu det här första minglet, det brukar alltid vara kul. När folk brukar sno varandra. Jag vill bara börja med att säga att jag är super, super tacksam. Verkligen innerligt för att ni är här. Och för att ni har tagit er tid. Åkt hela vägen från Sverige för att göra det här äventyret med mig. Jag ser så mycket fram emot att lära känna var och en av er. Nu kör vi! Ska vi hänga, eller? Någon som vill hänga? Hej! Gud, vad kul! Hej! Alltså. Kul att se dig! Hej, vad är det här? Jag har lite att catcha upp på alltså, er. Skämtar du? Det är 15 år att catcha. Nej, men alltså, vad hände? Jag får alltså... Det är Julius Caesar! Han är här, Maximus! This is Sparta! Kommer med trycksparken på alltså, det. Så han var någon som vill. Han gjorde det århundraden så flippade. Det där var som när en kassa öppnas i mataffären när det är fett lång kö. Och han bara så akta jag henne. Men han kastade sig fram och sen hörde vad han sa. Vi har mycket catch up 15 år sedan så han vände sig mot alla andra. Han bara såhär, fuck you! Exakt. Ja, men det, alltså det, han bara, vi har typ haft sex. Ja, du, det kan ge upp. Ja, men det här i början, jag tycker att man måste vara försiktig med hur man pissar på de andra. Ja, problemet är så här. Om han tror att det är bra att gå och se de här grejerna 15 och hit och dit. Han fattar inte att för henne blir han bara, what the fuck håller du på med? Men det blir också, säg att hon börjar gilla honom. Ah. Okay? Så hon går på dejt med en annan kille. Mm. Och hon bara, den här Circus Maximus. vad tycker du om han? Han är fett oskön, han sagt det ja, men också så här, hon är där för att träffa flera. Ja. Om han bara, jag träffade 15, alltså hon kommer tänka så här, brorsan, softa. Ja. Det är inte så att hon kommer bara, det är fan sant, nu sa du det, nu kan vi lika gärna skita i det här. Utan hon kommer bara tycka att det är onajs. Ja. Tryck av Mattias att han är ganska mycket yngre än mig. Tror han har väldigt glad uppmärksamhet. Fick en väldigt, väldigt tydlig förelse av det. Jag är en ganska bra människa när jag ser igenom, liksom, lyser igenom när han... Ja, bror, det där är too much. Alltså, det visste jag i alla fall. Det gäller att visa framfötterna och de andra killarna kan få sitta där och vänta på sin tur. Men jag kommer att kliva fram och ta tag i det som är mitt helt enkelt. Förstår, brorsan andas då också. Ta det lugnt, abba. Ta det som är mitt, brorsan. Han tog den här svärgrejen på största allvar. Han är för att plundra den. Han är kvar i sin karaktär. Det är vikingatiden. Hittills, det här är också väldigt få intryck. Men han känns inte jättecharmig spontant. Nej, men man kan inte, baserat på det, men man kan inte säga så här, jag är här för att ta det som är mitt. Nej. Ingenting utan, av det här utan det du ska säga här, exakt. Även om ni är tillsammans, det är inte ditt. Exakt. Utan då får du väl säga, det är kul att vara här, så jag är intresserad av vänner. Det kommer bli bra. Eller du behöver pissa. Det är inte på de andra. Nej, för att det är liksom, det kommer bara skjuta dig i arslet. Exakt. Jag vet inte, alltså jag såg bara sen så efter ett tag. Det är en liten reunion. Ja, alltså är det sant? Du catchar bara. Så roligt. Inte du lite orättvist här? Ja. Lite orättvist. Allihop, vad fan, det har gått 10 sekunder mannen. Du kan väl bara back off i 50 till. Ska vi upp dit? Det kan vi göra. Mattias, kul att se dig. Alltså, så... Du hittar ut själv, eller? Jättekul. Vi håller kontakten. We'll be in touch. Vi hör av oss. Maila mig på noreply@infaster.se. Hela ditt ansikte skriks här. Vi hörs. Du är här. För att få den här trippelrosen så ska jag bara köra mitt. Och göra det bästa jag kan. Mitt namn är Alio. Jag är 26 år gammal och bor i Göteborg. Jag har varit singel ett tag och jag har längtat till en passionerad kärlek. Och nu så känner jag verkligen att jag är redo. Jag vill träffa den här kvinnan. När jag inte bygger lastbilar så sysslar jag med min passion. Då är jag delaktig i en Toastmaster-klubb. Och jag stammar ju. Men så bestämde jag mig för att göra det ändå. För att det är någonting jag brinner för.
Vad är en toastmasterklubb? Jag vet inte fan. Alltså toastmaster, om du är på bröllop, då kanske du... Alltså toastmaster, du kanske pratar så här. Men du kanske var toastmaster i olika event. Alltså där du typ så här... Håller låda eller programledare? Ja, men programledare lite och typ så här, och berättar om det någon ska hålla tal och sådär. Men jag vet inte om vad du gör om du har en toastmaster. Det låter som att du så här, tränar att vara toastmaster. Jag är redo för att öppna upp mitt hjärta. Jag längtar efter kärleken helt enkelt. Rätta, hur känns nerverna? Nej, men vet du, det här är så härligt. Mm. Det är så jäkla kul att göra den här grejen. Hur känns det för dig? Jag är ju... Jag har sagt det innan att jag har drakar i magen. Men det känns samtidigt skitkul. Mm. För mig så är det inte bara viktigt att få den här trippelrosen, men det vore alltså väldigt markerande. Hej gudinna. Välkommen. Okej, men berätta om dig själv. Jag vet allt. Jag är så nyfiken. Ska jag säga. Jag heter Osama, som jag sa. Du kanske kommer ihåg det. Ja, det går. Jag kom till Sverige för 7 år sedan. Okej. Det var faktiskt väldigt svårt. Eller hur? Så jag kom hit själv också. Okej. Så jag har inte haft någon familj. Därför jag längtar efter familj och barn. Shit, vad bra svenska. Otroligt att prata 7 år sedan. Jag är fascinerad av hans ton. För att det känns som att han inte pratade så när han var liksom... innan. Nej, sen han var med henne då, han blev Barry White. Han bara, jag kom hit själv. Alltså han är väldigt så... Mm. Han vill vara lite suav. Men hur pratade han innan? Jag har inte tänkt han på det. Han pratade som vanligt. Sen här, han blev en Slick Rick. Men otroligt svenska. Jävligt bra svenska. Ja, imponerande. Ja, men han känns lite filosofisk. Ja, det är också. Han känns lite filosofisk. Faktiskt. Inom familj. Ett varmt hem liksom. Vi lämnade landet, jag och mina 2 äldre bröder, 2014. Och sen dess har vi inte varit inne i landet. Så mina föräldrar, min syrra och min lillebror är kvar nere i Syrien. Och Samma litar så pass mycket, eller känner en sån trygghet hos mig att han kan dela det han har varit med om. Det känns väldigt varmt och det glädjer mig att man känner en sån trygghet hos mig så tidigt. Och... jag har varit väldigt rörd över det han berättade. Och jag känner bara att så här, jag vill ge den här människan så mycket kärlek. Ja. Gud vad fint att du delar. Tack snälla att du delar. Absolut. Wow. Tja. Är det samma? Så får jag låna den vackra. Eller inte. Alltså fan. Tack snälla för att du delade. Se fram emot att berätta mer. Ja, kanske. Men gud. Verkligen. Alltså det är så fucking weird grej. Det är så stelt när de kommer och bara... Ja. Yeah. För hon säger aldrig nej heller. För att hon måste ju hinna prata med så många som möjligt, man fattar. Men det är bara så här... Jag hade inte haft i mig att gå fram till någon och bara... Tjena! Hej! Tack för att du delar. Ja, bra delat. Men direkt... Alltså, jag får stress. Man får stress. Hej! Alltså, det är så... Också den här kyrdan. Han har precis berättat om han flydde krig och kom till Sverige och gud vet vad. Mm. Sen han kommer och hon bara... tack för att du delar. Next! Alltså, det är lite... han bara pratar färdigt eller? Nej, för fan. Hur mår du? Jag mår bra. Det känns tråkigt att bli avbruten. Jag älskar mitt armband jag fick. Jag kände det på riktigt. Jag har gjort det. Nu har du en kraftrun också som håller dig lite så här. Jag är så... harmoni över hela den här resan. Liksom. Det kan jag definitivt behöva. Är det en annan hunk? Och det känns oförskämt att avbryta någon som sitter och försöker liksom lära känna mig och ta tid med mig. Sätt i myset. Ja. Här har vi det mysigt. Ja. Sorry för jag var nästa dusch och störa. Det här är verkligen en ny situation för mig. Jag vill inte vara otrevlig mot personen jag sitter och pratar med. Men jag vill heller inte vara otrevlig mot den som faktiskt tar ett initiativ. Jag har verkligen svårt att anamma den här situationen. Kom hon tillbaka. Hur mår ni då, pojkar? Fantastiskt. Va? Hur har ni det? Själv då? Nej, men jag mår skitbra. Men jag hänger ju inte med någon av er. Nej, jag är själv. Vi kan gå. Vi kör lite allihopa. Grabbar, släpper ni fram oss också, eller? Ja, kom, häng allihopa. Det verkar här, så här bakom mig här. För mig känns det inte som att det är någon som sticker ut mer än att det är någon kanske som hörs mer. Men jag känner att jag är väldigt nyfiken på alla. Det finns inte någon som jag inte vill prata med. Hur känns det här nu när det står 20 hungriga grabbar efter dig då?
Är det underbart eller? För att få trippelrosen ikväll så känner jag att det ska vara någonting som verkligen fångar mig. Och som jag kommer att komma ihåg. Du har klart det väldigt bra. Du har klart det väldigt bra. Väldigt god energi. Åh, vad härligt. Jag förstår vad jag säger nu. Ja, jag fattar. Han känner ingenting. Nej. Så man behöver verkligen ha någonting speciellt för att få trippelrosen ikväll. Klir, klir, klir. Hörrni, det har blivit hög tid tycker jag för lite mexikansk underhållning. Eller hur? Jag har fixat, jag har ordnat, jag har bokat, jag har ringt, mejlat, allt möjligt. För lite äkta mariachi, välkomna in killar! Är det konstigt att hon står så här med en av killarna? Ja, alltså... Alltså jag bara reagerade på att undra vad de andra killarna tänker. Ja, och hur nöjd är han? Och han håller väl också om henne, ja, eller? Ja, det är lite sådär att så här, man ska liksom hålla alla spelen öppna så här. En applåd! Och där sprack budgeten. Jag trodde att det var taxichauffören. Jag vet inte, vad säger han? Jag tänkte du ska översätta för oss. Vackra någonting. Vackra någonting. No puedo evitar. Kolla nu, han också är med i programmet. Han var här! Det är sett. Kom med mig på dig. Det hade inte förvånat mig. Nej, det förvånat mig. Fan, han sjunger inte så jättebra. Så det känns som att han är deltagare. Han måste vara deltagare. Sonja. Vad sa du det? Jag tror det är min första rodeo av det här. Jag borde jobba med det. Alltså den här tjuren från Färgen, tjurfäktaren, han har så en riktig fäktar aura. Sonja. Nu den här killen med, vet du det? Alltså man glömmer, han kommer att... Cirkus Maximus. Han bara, nu kommer jag svär, jag kommer att hugga dig. Vänta bara. Det kommer bli tjurfäktning på hög nivå. För att dejta dig. Va? Vad är det här? Plötsligt så skriver jag en deal. Lägg av. Nej, men jag kunde aldrig gissa det. Han passade så bra in i det här mariachi-gänget. Och helt plötsligt så står han där och säger att han ska dejta mig. Jag är så chockad. Jag dör. Okej, okay. Ja. Det går. Det kommer bli så mycket drama. En ny kille i huset gör ju det lite svårare för oss, såklart. Så jag måste verkligen levela upp mitt game för att få trippelrosen. Ja, det är första gången jag har sjungit för någon. Otroligt! Jag trodde det var henne i gänget. Alltså? Jag trodde det var henne i mariachi-gänget. Det är otroligt! Måste ändå säga så här, han fick ändå skön entré. Ja, nej, hade jag gjort en entré hade väl gjort en sån där. För det kändes inte som att de såg den komma. Nej, och sen alltså, så bara... Och hela banden, han var ju... Så bara... Och så bara tittade... Och så bara... Sonja! Det var ju det riktigt. Det är från ditt och dig. Alla är riktigt sorro. Ja, jag supportar sönder. Det var nice. Ja. Jag kör gärna nästa. För att jag fick faktiskt inte presentera mig, jag lovar. Nej, men exakt. Jag tycker du ska ändå få presentera alla. Absolut, det är det jag tänker. Amadillo, jag kan se vad det heter. Lämna din telefonadress. Jag ska skicka en lapp där. Jag hade fixat ett kösystem. Grabbarna kom överens om att jag skulle gå först. Håller ni med om att sen får jag gå, va? Absolut. Jag går jättegärna efter Emil sen, alltså. Jag tycker att kösystem är någonting positivt. Då kanske man fortfarande kan ha lite respekt för varandra än att folk ska bara trängas och springa. Ja, de här jävla invandrarna har ingen respekt. Kösystem har vi i Sverige. I Sverige har något som heter kö. Kösystem. Ja, men går det? Visst respekt. Ja. En efter en tag istället led. Led. Två, två. One is mine. Var är du ifrån? Var är det bakgrunden ifrån? Egentligen från Peru. Okej, ja. När flyttade du till Sverige? När jag var 10 år. Ja. Och det här mariachi har en betydelse. Min pappa brukar göra det. Mm.
till min mamma. Ja, han pratar så sensuellt. Ja. Han bara, marashi, det här betyder så. Ja. Det betyder egentligen erotik. Men vet du vad jag tänker? Det har slagit mig mer än ett tillfälle. Hon slår sig ner med de här killarna. Och de här killarna är som strutsar. Mm-hmm. De är så här. Och hon bara, var kommer du ifrån? Hon är den drivande faktorn. När det egentligen de som... Alltså det är såhär, det är ingen som tar lite liksom kommando. Nej, men, på ett charmigt sätt. Nej, men de, alltså, av det vi har sett har det inte varit så. Men det, alltså, vissa, de hinner ju knappt säga sitt namn innan nästa kommer. Ja. Så jag vet inte om de har klippt det så. Ja, men vi har ju knappt hunnit se det. Han här, hon bara, var kommer du ifrån? Vad är det där? Hur kan inte han säga? Berätta om dig själv. Berätta något jag inte vet. Jag tänker också att så här, det är ju ändå hon som ska lära känna någon på den här dejten. Alltså det kanske också är upplagt att hon ska fråga för att få en bild. Ja, det makes sense. För att, men ännu bättre läge att sticka ut. Ja. Genom att vara... Men den här killen kan sticka ut mer än den. Han har fem bakgrundsdansare. Han blev Marcus Martinez från Peru. Men jag tycker ändå han ändå en viss... Han har ett lugn. Ja, han har en viss exakt pondus. Ja. En aura just nu på grund av den här entrén också. Så det ska bli kul att se han ser upp där. För att kunna få hennes uppmärksamhet och... Så att man kan bli kär i honom. Och det är också det är en del av mig. Jag har växt upp med den här mariachi och bandet och kulturet. Vad häftigt. Vart i Sverige bor du? Göteborg. Jag hörde du från Stockholm. Ja, ta av dig om du vill ta av dig. Det är bra så. Mm. Känns det bra eller? Verkligen. Men jag är från Stockholm. Mm. Jag trodde inte att jag skulle vara så här nervös. Det är väldigt svårt att slappna av och det känns fortfarande ganska overkligt. Jag bor i Göteborg här. Jag växer upp hela tiden. Jag växer upp i Göteborg. Det känns chockande, nytt. Det är inte lätt i alla fall. Det ska också sägas att det är lätt för oss att sitta här med bra belysning och bekväma stolar och bara, varför gör vi inte så här? Nej, men det faktumet är att vad fuck vet vi egentligen om hur vi har det? Ja, men jag tänker bara att i det här fallet, för mig känns det som att han redan har gjort det värsta med att komma in och sjunga. Det måste vara det värsta. Men han körde av ett tung häfta. Ja, men det kan man. Nu har han blivit tagen av stundens allvar. Ja. Det är lätt hänt. Men... Renzo var väldigt, väldigt nervös och jag fick nästan lite ont i magen för hans skull. Jag kände verkligen med honom. Det var jäkligt tufft för honom. Ja, vi behöver 2 minuter. En, 2 minuter. Ja, ta 2 minuter. Okay. Ja, verkligen. Jag bara andas. Ja, såklart. Hej. Jag tänkte att du var lite törstig. Ja, det är jag. Perfekt. Jag var lite obekväm, men jag kände verkligen att han... Det kändes verkligen att han inte trivdes där. Situationen. Varsågod. Okej. Okay. Vi ses snart igen. Vem var det som gick då? Patrik. Taxichauffören. Okej. Okay. Han kommer kunna sätta sig i taxin och åka hem igen. Nej, men han har ju avbrytit. Alltså då kan ju du avbryta honom sen. Ja, men han ska bli avbruten. De här killarna och de om taxichauffören hade varit där, de hade aldrig sagt så här. De hade bara lyckat till med det, det skickade bra faktiskt. Han gärna ska bli avbruten. Ja, han är så här kille som knyter näven i fickan. Ja, exakt. Knyter näven i fickan. Det är en så jävla korrekt beskrivning. Och den här killen, han vet exakt vad han gör för ägg upp honom. Han bara, vågar du verkligen gå på bryta? Nej, sluta. Hade du gjort det? Ja, du är så skön. Ja, fan, du, man ska vara sån där. Gå och avbryta nu. Han kommer att skicka rakt in i elden. Killen Patrik som kom in på ett bananskal hade nog inte uppfattat vårt kösystem, så att han gick för dem. Du också, Orsa. Ta det lugnt. Det räcker med dig. Jag jobbar på apoteket. Det ska inte vänka där. Dini, nummer 98. Dini, nummer 98. Dini, jag hade fått av vården där. Ring 98. Och då tar vi 99. Dini, nummer 99. Det blir jävla skärkdisk. Orsa, ta det lugnt. Han är helt så här. Han kommer in på ett bananskal. Den där jävla Uber-chauffören då. Ja, han visste upp en vanlig från kösystem. Jävla fan. Ingen kotyn på det här gamla. Nej, men så här. Man, jag tror man, så här, det är en fin gräns man måste hålla mellan att man ska inte bry sig om vad de andra killarna gör. Nej. För att du tävlar inte mot dem. Du tävlar bara mot hennes val. Men det är det jag menar när vi pratar om Tony Hawk för Wish. Ja. Att jag sa så här, han är så fokuserad på alla andra. Ja. Men i det här, du kan inte bara fokusera på att han är så där och fan vad dåligt. Ja, han kom in på banan och ska ha käften. Och han som spelar gitarr, ska han låsa dit henne? Ja, taxichauffören. Utan gå bara in, när du har din tid. Ja, ta vara på det. Tja, det här är jag. Jag gillar det här. Hoppas vi ses igen. Om inte, ja, då är vi inget för varandra. Och hitta luckor där du kan framställa dig själv som bra. För att just nu, alla skiter i det blå skåpet känns det som. Ja, och så här är det de kösystemet.
Det är det. Ja, så jävla dåligt. Jag var för fan nummer 8. Han kom in och trängde sig. Och jag fattar, morgonrush på pendeltåg eller sådär. Men här, det har ingen betydelse. Men han får ett par minuter också. Han har ju suttit och svettat i taxin, så att han luktar säkert jättegott, så han kan få göra ett gott intryck. Om vi ska börja trängas redan, alltså då kommer det bli tillbaka kaka. Respekten kommer flyga ut genom fönstret. Vad heter du? Renzo. Renzo. Tjena. Tjena. Renzo. Trevlig. Anton, trevlig. Renzo. Trevlig. Du chockar oss alltså. Är det så? Jag gjorde det jag kunde faktiskt. Att det kommer in en ny kille gör ju större konkurrens, men jag ser inte av någon som är tot. Så det spelar ingen roll vem det är som står där, jag ser liksom... Men det är bara jag som är dryg, men ja. Alltså jag förstår inte vad du menar, jag tror du blandar ihop han med någon. Jag tror inte han bryr sig så mycket, jag tror du blandar ihop han med en annan kille. Nej, det, men jag sa ju Tonok, men det, jag menar inte han. Jag menar han, den andra killen som hade också långt hår. Ja, jag har snackat om han hela tiden. Men det var inte han som var bild när du pratade om jo. Han. Nej! Jo! Nej, jag lovar, det var inte han. Jo, de stod bredvid varandra tror jag. De två. Jag sa ju Tony Hawk. Jo, men det finns bara ett. Nej, men det var inte han som var bild då. Det kan inte varit han. Det måste ha varit någon annan. Men det är det här... vi kanske blandar ihop dem. Ja. Men jag pratar om den andra killen som då sa i klippet. Ja, han som fokuserade. Han lilla skjorta. Alvar hade. Han som fokuserade på alla andra. Han bara, fan, nu kom den till. Ja. Men jag tänkte att det var Tonok. Ja, men jag vet att det här är Tonok nu. Men det är inte han jag menar. Nej, jag tycker inte. För jag tycker reagerar. Vad ser du det på? För han känns som att han bara existerar. Han är riktigt röka weed aura. Nej, den här, han kan vara dykarinstruktör i Thailand. Och så här, bara må fett bra. Ja, nej, han har ingen stress. Han dricker sån ur kokosnötter. Ingen stress. Han dricker bara kokosvatten som kost. Frukost, lunch, middag. Carnivore, fast det här är coconut water. Och så han lyssnar på everything. Hans favorit är inte Bob Marley. Don't worry. Han har en sån här fotlänk av snäckor också. Han är man gärna. Ja, men han är också väldigt missplacerad i den här gruppen av killar bara. Var det han du menade? Ja. Han är extremt missplacerad. Det var det jag menar. Ja. Alltså, han är missplacerad för att han... Som att han har gått in i fel hus. Känns som att han är typ inte så fokuserad på det med henne. Nej. Han typ gillar så här, wow. Nej, han existerar bara. Han bara, det var skön kaken här. Alltså, han skulle kunna fokusera på allt annat. Ja, han är väldigt så harmonisk man. Ja, han känns inte heller som att han blir så tagen av konkurrens. Nej. Nej, och det kanske inte är, det blir kanske blir till hans fördel. Han skulle kunna säga, om hon bara var på dejt, vi hånglade som fan och det var, han skulle bara, vad nice. Vad skönt, grymt. Wow. Nästa gång, testa och ta ett svamp samtidigt. Du borde göra det i Amsterdam med mig, jag känner churros. Vi kan pappa fans. Han är glad för alla skull. Ja, och det är fint, jag gillar honom. Hej. Hur mår du? Bra. Men alltså jag är så nyfiken på dig. Så. Berätta allt. Jag ser att du har Ja men precis. Jag fick med en sån liten preppy. Ja. Den är preppy så. Älskar det. Vem är äran att jag är den här till? Det är min dotter faktiskt. Ja. Jag har en dotter på 10 år som jag har varannan vecka. Okay. Mitt allt. Fattar man bara, det är min dotter som jag har tillsammans med min sambo. hon vet inte det här. När det sen så jag tänkte att jag ska prata med henne och göra upp allting. Vem var du? Men det här med dotter och sånt där, det barn. Ja. Det är ju känsligt för vissa. Ja, alltså hon har ju sagt att hon är väldigt barnkär. Mm. Och jag tror att tjejer är mer öppna och träffa killar med barn än vad killar är att träffa tjejer med barn liksom generellt. Ja, jag är 34 år nu. Så jag blev ju väldigt ung, pappa. Mm. Men det är det bästa som har hänt mig. Mm. Verkligen. Han är väldigt fin, Patrik. Han är otroligt empatisk. Jag fick känslan av att du har kanske så här, samma värdegrund och så. Fina egenskaper. Och vackra ögon, väldigt vackra ögon. Ja, men... Han är den enda hittills som har slagit mig som genuin. Men ja, exakt. Han är inte övernervös. Nej. Så jag menar inte att de som, typ han innan, Ernesto eller vad han hette. Renzo. Att han var inte framstod som ogenuin, men han framstod bara som kaos. Ja. För att han var så nervös. Ja. Men det är ingen av de här killarna som har känts varm. Nej. Som har känts, och jag kan förstå att det är svårt att känna sig varm i ett hus där det är 20 man på en tjej. Men det känns som att han är tryggheten själv. Ja, jag håller med. Och han har varit det sedan sekund ett. Ja, jag håller med. Han säger fina grejer. Rätt saker. Han har W-Riz som Kevin hade sagt. Och han, vet du det, det känns som att han
han fångar henne alltså, ja. På ett annat sätt. Ja, nej, han här är wow. Det är jättefint. Tack snälla. Gud, han är så gullig, Patrik. Åh. Hur smickrad blir man? Jag blir lite generad nu. Sorry Patrik, jag kommer att avbryta lite. Sorry Patrik, men det finns faktiskt kösystem och du har brytit den regeln. Mm. Ja, väldigt respektlöst mot dina medmänniskor. Exakt. Är du så i relationer också eller? Exakt, att du missköter regler som är tydliga, vad som gäller. Som vi har här i Sverige. Exakt. Ja, men vi är mycket god ut. Ja, ah, var du läst mexikanska? Ja, vad menar du? Ja, det är inte läst. Ja, det är alltså, vet du vad problemet är med den här kösystemskungen? Det är att han kommer nu, brorsan, full av ilska. Hur ska han charma henne? Nej, när han är rädd? Nej, men han kommer sitta så här. Han är den jävla taxichauffisen. Ja, och så kommer hon bara, ja men berätta själv. Ja, men fan, alltså, jag fattar inte alltså. Jag var faktiskt före honom. Jag fattar inte, fan, han gick bara förbi mig och det är kundsystem. Jag förstår inte. Man gör inte så. Så gör man inte. Jag visar respekt. Han kommer sitta och bara, fan alltså. Men jag bara så här, det är svårt att vara charmig i det formatet. Men också, han pratade så här, när vi gick i skolan, jag hade mycket kaos. Och jag hade alltid, det var alltid en sekvens när lärare kom in och bara, Berus, jag vill att vi ska prata lite. Man visste att man hade gjort bort sig. Ja. Han kommer som att han har catchat honom. Ja, exakt. Det är lite rektorsamtal som är på ingång här. Ja, nej men absolut. Är det okej? Okay? Självklart. Grymt. Kemi mellan mig och Sonja. Jag tycker att det är lite för tidigt att säga något om det. För att man blev ju avbruten så det vart det lite så mitt i då. Men ja, jag hoppas väl att man gav något form av intryck i alla fall. Okej. Ja, jag får först be om ursäkt för min entré. Det blev inte som jag hade tänkt mig. Men det är för att vi i Sverige har kösystem. Du förstod inte i kön. Exakt. Och du kan ju förstå hur jobbigt det är. När jag väntar på min tur. Jag väntar. Ja, men fuck you. Och då kommer en annan jävel. Och tränger jag med mig. Taxichauffis! Och jag säger åt honom, jag har nummer 8. Och det har inte du. Och ändå går jag med mig. Fan, så kommer han och skapet. Han bara, vad fan, du pratar sen. Alltså, man märker ju bara, han är helt maxad nu. Alltså, ja, han måste ta 3 djupa andetag. Hästen var för liten och så spräckte jag byxorna när jag skulle hoppa av den så att det blev ett stressmoment så jag tror jag sätter mig i stort. Det är skitkul. Nu tittar jag där, det var inte alls fel igen. Jag ska, det var hästen som var liten, inte hans brallor. Ja, exakt. Han var den jävla hästen. Ja, det var för liten. Ja, det är jävla skärtlandsponny. Ja, det betände mina brallor. Ja. Jag kan inte förstå hur han är så missnöjd med hans entré. För jag är ju supernöjd med hans entré. Kände du det då? Ja, alltså när jag hoppade upp på hästen. Så jag visste ju hela vägen fram att... Jag tror jag ser. Ja. Och så tittade du där och igen. Och jag tittade där igen. Jag måste sluta med det. Det är liksom han jag kommer ihåg från den där mattan. Ja, och sen vet jag inte om du hade lite svårt att höra min dikt som jag hade. Ja, ja. Vill du ha den här? Jag vill... Och sen så kan du få lappen också. Ja. Då Sonja. Ja. Vid första anblick så ser du ut som en gudinna. Jag tror att Sonjas intryck av mig är att jag kanske är en rolig person. Nu ska inte jag bli långrandig i detta. Kanske slutar det med babysim. Att jag kanske är ganska trygg i mig själv. Men alltså att jag kan ha... Det kan vara mycket latch också. Jag ska ge att han skötte det väldigt bra. Jag måste också säga att jag trodde han skulle komma och vara förbannad. Alltså att han har kommit till reklamationsdisken. Ja, exakt. Men han gjorde det faktiskt bra. Han gjorde väldigt bra. Och när han började läsa den här dikten, jag bara, skulle verkligen göra det? Rim på BBC, jag skulle säkert. Men han gjorde det, funkar, alltså, hon skrattade. Det var ju den dejten hon har garvat mest på. Ja, bra jobbat. Plus att det var typ lite kul att hans brallor sprucket. Han bara, nu kollar du där igen. Det liksom var lite icebreaker. Ja. Och nu är frågan, när nästa kör där kommer här, det var han som spelar gitarr. Kommer han liksom, vad kommer ilskan tillbaka då? Kommer han knyta näven i fickan igen? Men jag måste bara säga, den här killen, vet du vad man är lik? Du kanske inte vet vem det är. Han ser ut som en fotbollsspelare som spelar i Hampus lag som han är på. I Borås? Ja, Elfsborg. Elfsborg. Han heter Niklas Hult. Jag vet absolut inte vem. Nej, Niklas Hult är. Nej, vi kan se om vi kan klippa in Niklas Hult. Jag kan lägga en bild här på Niklas Hult. De är väldigt lika, de har typ samma frisyr och grejer. Och han är också fotbollsspelare. Är det? Ja, det stod där. Ja, han kanske heter Niklas, vem vet. Found the love. Nej, men alltså. Jag kommer att sjunga varje gång.
Kompis. Va? Kör hårt. Kom och sätt dig, kom och sätt dig. Vad känner du? Om du får gissa, vem får rosen? Den är svår. Robin sjöng ju. Hon sa ju att hon älskar musik. Ja, så att jag tror att Robin har en god chans. Okay. Det andra killens möte med Sonja känns... Alltså jag frågar och är intresserad, men jag lyssnar sällan. Det är ingenting som kan påverka min relation med Sonja, utan det är bara det som jag gör som kan påverka det. Den här blockrosen, den är ju sjuk. Jag skulle inte blocka bara för att blocka. Alltså jag svär. Visst, fine att om hon blir kär i någon innan hon hinner bli kär i mig, då kan det påverka, men det tror jag inte. Äntligen. Alltså, så kul att se dig. Va? Jag hade jättegärna velat ha rosen. Ju tidigare desto bättre. Då har jag mer att berätta vem jag är. Också lära känna Sonja som person. Du, berätta om din dans. För att jag är så nyfiken på din dans. Ser du, är fortfarande fast på det. Alltså, jag är helt fast på det. Vart okay. Kommer det ifrån? Kizomba kommer från Angola från början. Mm. Så allt handlar om bara takt och stegen. Så okay. Finns det. Och så du är en dansare eller? Ja, det är jag. Ja. Jag har dansat en hel del utomlands. Okay. Mycket. Han var på nattklubben. Med andra gäris. Han bara, vänta, grabbarna grus. Jag dansar mycket. Det är bra dansklubben. Peppes på dig, Rådhus och Margata. Det lär sig, jag dansar mycket utomlands. Det är inte såhär, var jag professionellt eller har du bara dansat med grabbarna? För jag har också dansat utomlands väldigt mycket. Jag skulle väl säga att det är inte professionell. Aha. Ja. Nej, är det sant? Skäms inte, berätta. Nej, jag skäms inte, men jag tänkte lära dig på vår dejt, tänkte jag. Jaha, okej. Okay, kanske grundstegen sitter där och sen slutet av sista rosen så är det full där. Det där, vi vet med erfarenhet av vår producent i podden Hampus att det är mycket effektivt att dansa kizomba, bachata, vad du vill. Att de här sexuella danserna, det är effektivt på dejt. Ja, jag gillar självförtroendet, ja, verkligen. Vad är det du ser? Ser du tomten eller? Nej men alltså... Nu är han Max måste starta brandlarmen. Nej, nu kommer... Ja, det brinner! Det kommer in med brand! Det släcker brandmän! Kommer en brandman. Sonja! Ja, min slang är här för dig! Ser du tomten eller? Nej men alltså... Jag vet inte. Vad är det som är det? Vad är det här? Nej, men alltså, vad är det som kommer? Nu kommer det någon mexikansk byggare. Jag har varit så chockad. Hallå, eller? Alltså, inte ut vara mexikansk. Nej, inte någonstans. Är det göteborgare, eller? Jag tänkte sno dig en liten stund. Så att du får avsluta det där och gå ner till stora dörren. Så ska jag ta med dig på en liten dejt. Va? Jag heter William Palmblad och jag är 28 år gammal. Och jag är här för att träffa Sonja. Alltså jag har inte varit med om att tjejer blir ju ledsna när man har talat om att man är snickare. Jag har ju fått höra att jag har stora och fina händer och sen när jag fick reda på att Sonja gillar det så tänker jag att det kan vara en fördel. Jag skulle säga att jag är jätteredo för kärlek. Alltså min dröm är först och främst bli pappa. Sen att träffa en partner som inte bara är min partner utan min bästa vän. Och för att rita sitt eget. Det läser man bara, min dröm blir pappa, mer utan partner. Nej, du måste ha rätt ordning, kompis. Alltså, om du vill eller inte vill, det spelar ingen roll. Bara vi har fått skaffa barn. Men alltså, okej, okay, alltså det här programmet. Alltså du blir förvirrad. Ja, vi blir överfullt här. Ja, men alltså det är så här, alltså, nu, alltså snart, saker och ting som inte har med saker att göra kommer att dejta henne. Jag fattar inte. Och bygga det tillsammans med den här personen. Och den personen hoppas jag givetvis är Sonja. Det är bara resa sig upp och gå. Får jag följa med dig? Absolut inte. Absolut. Jag är så ledsen. Nej, men det är klart. Jag ska alltså, låta dig. Oj, tack. Jag passade på att hålla om Sonja. För jag kände någonstans att hon är ändå min. Liksom. Kom inte hit med din kran och försvinn med henne. Va? Ja, det kommer inte. Kolla på den här julbelysningen. Ja, jag undrar om han är nöjd med rekvisitan han har fått. Jaha, det kommer inte. Är det en ny snubbe? Ja, det måste det väl vara, eller? Nej, men alltså, vem är det? Att en ny kille kommer in så här, det känns väl lite sisådär. Det är bara ännu mer konkurrens. Jag vill se honom. Är han snygg? Jag vill se honom. Är han snygg? Samma kille som bara, nej men jag är inte orolig för det, de kommer kär i mig, jag har käften på dig. Men alltså också, varför står han i de här belysningarna, alltså vad är det för någonting? Men, det är budgeten sprack på mariachibandet, de var tvungna att ta det de hade så att säga. Snickare.
Men man är här för Sonja helt enkelt. Han får köra sitt race, jag kör mitt race. Bara han håller sig i vägen. Ja, det här var inte Tonhok, man var surfinstruktör. Ja, samma, samma. Väldigt Tonhok i vattnet. Va? Vad är det här? Välkommen. Oh my god! Som sagt, det är ingen Lamborghini eller så, men... Wow, jag är så imponerad. Det här är bättre än en Lamborghini. Ja, alla dagar i veckan. Wow! Väldigt sådär. Jättefint. Sonja är så himla otroligt fin och då känns det lite dumt att jag ska slita upp henne i en dammig lift. Så det är jättepirrigt. Alltså benen skakar lite lätt och man är ju nervös, absolut. Allt är helt under kontroll. Men... Så, där. Okej. Okay. Vi blir inte högre än så här. Nej. Nu kan vi säga hej. Hej! Hej! Wow! Jag gillar den här snickaren. Mm. Jag gillar honom. Han har någonting. Mm, ja, vi får se. Det är så sjukt. Ja, verkligen. Vad heter du? Jag heter William. Hej, 28 William. År från Stockholm, Värmdö. Okej. Okay. Jag tänkte att det här symboliserar mig ganska bra. Jag jobbar inom bygg. Jag var som platschef inom bygg. Och då tänkte jag att då kan man väl i alla fall visa. Det här är jag. William, det här är det bästa jag varit med om. Ja, men kolla. Titta, måne och allting. Men William, alltså jag är lite i chock tror jag. Jag är så imponerad. Ja, men det är jag med. Jag känner mig lite... Alltså hon blir lite för imponerad. Av allt. På allt. Ah. Det, alltså en tjona hade kunnat komma med och knutit sina skor framför henne. Och de bara, wow! Jag är så imponerad. Du har gjort dubbelknut! Wow! Vilken rosetta! Alltså William, jag är i chock! Jag det här är det bästa jag varit med. Det är det sjukaste! Ta det, höj ribban och kör. Vad är det? Här hämtar en dummy flikt. Eller vad heter det? Dummy lift som man själv sa. Man hörs och kåper den mest. Nästan, det kommer någon lian och råkar in ett träd. Wow! Du åkte in själv med huvudet för i trädet! Jag är i chock! Om du bara repar upp din normalia så ska jag dejta dig. Ja, alltså, ja, hon är lite för optimistisk, ja, kanske. Och det, jag tror att det är för att hon blir typ lite obekväm. Ja. Så hon vill vara snäll mot alla. Ja, man vill ju vara alla till lag. Ja, men alla kan inte göra bäst. Nej. Jag så det är lite... Det märks inte. Ni gör inte det. Vad skönt att man har pokerface. Du är otroligt pokerface. Alltså jag har ju en lina för mig, men jag har ingen lina för hjärtat som håller på att hoppa ut. Oh det känns ju helt otroligt. I Mexiko är inbygglig för mig en jättefin tjej. Jag tror att jag är i chock och man kände att det var en lite nervös stämning. Men William är väldigt charmig och han har lite glimten i ögat. Och jag blir lite fnittrig runt honom. Hallå där, Romeo och Julia. Här står ni och myser. Har ni mysigt? Nej, men vi har det otroligt. Men Sonja, jag måste ta dig åt sidan nu. Ja. För det blir dags för dig att samla lite tankar och bestämma vem du ska ge trippelrosen till. Vem tror du får trippelrosen? Oh, jag tror att han, heter han Patrik, han taxichauffören. Ja, tror du han? Jag tror taxichauffören ligger bäst till. Jag tror också han ligger väldigt bra till. Jag tror han här ligger väldigt bra till. Ja. Så hon har varit, känns mot hon varit med han väldigt länge. Mm. Vissa av dem, han säger hej, tack. Ja, det är ingen som kan ta henne ifrån honom. Nej, exakt. Han är smart. Han är 18 meter upp i luften. Men det finns ju ingen annan som verkligen är övertygad än, förutom nej. De här två. Nej. Så, och ner så möts vi där nere. Så gör vi det. Ta det försiktigt. Tack. Det ja, grabbar, ni ser vad som sker, va? Ja. De måste ta här. Är han snygg, eller? Det är de som vet. Det ser bra ut. Du blev avbruten, eller? Ja, fan, vi hade en underbar stund, alltså. Han är också inte helt uträknad, nej, Mr. Kizumba. Nej, faktiskt inte. Jag bara, ser du tomten? Och jag bara, vad är det hon kollar åt, vet? Så ser jag så här massa lampor. Jag bara, fan, då var det tomten. Jag känner ju inte människan, men han verkar vara lite macho av sig. Jag vet inte, lite dryg så här. Här har vi han. Tjena alla glada. Tjena mannen. William. Tjena. Tjena. William. Tjena. William. Tjena. Var kommer du ifrån? Jag kommer från Stockholm, Värmdö. Här för att träffa Sonja. Tack för det. Ja då? Varför säger han Stockholm, Värmdö? Jag vet inte. Du har fastnat på det. Stockholm, Värmdö. Stockholm, Värmdö. Jag vet inte. Han har tumstocken med sig i alla fall. Han kan göra okulärbesiktning på det här huset. Så är du inte hänga med eller? Alltså, du får ju gärna vara här och vara lite skön, absolut. Men det är Sonja alltså. Jag är inte här för att skaffa polare, så... Oh, oh.
filosof. Han gick från filosof till att bara... Det där är så en klassisk babbegrej. Nej, han bara... Han saknar bara den här. Nej, han bara... Vänta, ska jag... Tugga sönder det. Vad sa du? Vad fucking sa du? Alltså, såg du? Kolla, hans min. Han bara... jag måste se det där igen. Det där var det sjukaste. Jag kommer ta sönder i blicken jag sett i hela mitt liv. Han gick från filosof... Williams attityd, nej. Han bara, vänta bara. Ja, det där var riktigt vänta bara. Han bara, lägg dig först ikväll. Vi ska se det imorgon igen om det blir något. Att han inte är här för att träffa vänner. Det är helt förståeligt. Men samtidigt så han tillbringar mesta tid med oss. Så han kan inte gå in med den här attityden. Ja, men alla är ju här och dejtar Sonja. Det kvittar om det är Per, Erik eller William som dejtar Sonja. Utan det är jag som ska dejta Sonja. Och det kvittar egentligen om... Vilka vi andra vi har här, känner jag. Samma kille som bara, det första bara, ser han bra ut? Men alltså, jag fattar inte. Vad är det för stämning i årets Bachelor? Ja, det är lite, det är väldigt testo. Det är, alltså, det är väldigt lite så här grabbigt och så här för jävla stämning. Ja. Alltså. Ja, men det var kul att det här, för det spelar ingen roll, för hon kommer bli kär i mig först. Ja. Hör du det? Ja. Alltså, det är den där stämningen. Ja, det är lite värspänt. Det är lite väl det måste här... slappnas av lite. Ja, det känns som att det är lite för mycket locker room talk här. Alltså. Ja, herregud, kan hon slappna av? Nu, de kör också. Braveheart. Vem ska få styr i federosen? Vem får svärdet i bröstet? Kommer Maximus att överleva? One man, the one rose, säg alla. Jag vet verkligen inte vem jag ska ge den här trippelrosen till ikväll. Alla har verkligen imponerat mer. Men du också, alla har imponerat. Nej, det är några som har varit bättre än något sämre. Ja. Alla kan inte imponera. Entréer och deras driv för att få mig på fan. Så att det här kommer bli ett väldigt svårt val. Jag måste verkligen vara säker på det här beslutet. Du har ju nu gjort ditt val när det kommer till vem du ska dela ut trippelrosen till. Och för att påminna alla så innebär ju då den här trippelrosen att man blir garanterad en singeldejt. Man är garanterad en gruppdejt och man får också blockera en annan kille från att gå på en dejt. Man får inte då gå på dejten själv utan man väljer vem som får gå på dejten. Känner du dig redo att dela ut? Jag är så redo. Mm. Varsågod. När rosen ska delas ut så är det klart att man vill ha den. Det hade varit konstigt om jag hade sagt något annat. Först vill jag börja med att säga... Men bara om jag är först i kön. Alla ni har verkligen gett mig en upplevelse ikväll. Och jag är jättenyfiken på alla er och vill veta så mycket mer om er. Tripperosen vill jag gärna ha. Den passar ju mig. Jag känner att jag verkligen skulle behöva den. Den som får den kommer verkligen få en bra start. Men jag har varit otroligt imponerad och glad över hur den här personen bjöd på sig själv. Så... Antingen, om man säger så, är det han som spräckte i brallorna som våren eller? Kösystemskungen? Ja. Det tror jag inte. Hon sa hur han bjöd på sig själv. Ja. Jag tyckte inte Patrik var... Alltså, Patrik var väldigt fin, men han var inte så jävla rolig och bjöd på sig själv. Alltså, den hon skrattade mest med var ju han och Hisshurden. Ja, det är de två kanske. Ja. Trippelrosen som jag kommer att dela ut ikväll kommer att gå till. William. Om du vill ta emot det. Nej, men jag förstår. Han kom in, brorsan, han var lite skön, han hade med sig en kran, allt, julbelysning, allt möjligt. Jag är inte förvånad. Nej, men han var ju en av dem vi tänkte att det kunde vara. Ja. Men samtidigt, man fick ju se så mycket mer av hans dejt än någon annan. Det är ju hälften vi inte ens fått se. Ja, nej, det visar att de är bara hans vaser. Nej, exakt. Tack snälla. Tack själv. Kul. Underbart. Grattis, William. Tack så jättemycket. Ja, herregud. Alltså, vilken start av allting. Alltså, att äntligen få vara här i Mexiko och få träffa Sonja och komma till huset. Alltså, det är ju helt otroligt. Verkligen. Så det känns som en superrolig avslutning på dagen. Att Sonja valde byggjobban framför mig, det är ju hennes förlust. Jag tror nog Sonja gick på strategi, kanske. Sista man... Och första man ut. Man kan inte vara butthurt om du ska vara med. Jag hade aldrig kunnat vara med i det här. För jag hade tagit allt personligt.
Okej, okay, därför är inte jag med i det här programmet. Men jag, alltså, varför bryr man sig om det där? Bara, jag tror att hon ville ha tuggan först för att hon ville skicka ut honom. Hon gillar inte honom. Triple Rosen! Han får välja dejt, han kan blockera när han åker lite ut. Smart, sa jag. Nej, men jag tror att det där är ju självförsvar. Ja. Det är en försvarsmekanism för att man känner sig nekad. Men också slappna av, brorsan. Det har inte ens gått 3/4. Slappna av. Ja. Låt det gå några vänder. Ja. Slappna av. Tusen tack för ikväll, allihopa. En applåd för oss. Ha det bra. Han gjorde en show, kanske, som inte någon annan gjorde. Vi andra gick ändå på röra mattan. Han kom från jorden upp, liksom. Det har inte vi gjort. Så det var kanske det som fick henne vara... Ja, men fan, han kan få det. För att vara snäll. Slut med brorsan. Det här är mycket ocharmigt. Han fick det för han charmade henne bättre än dig. Ja. Det borde han acceptera. Mm. Det hade jag respekterat. Han bara, han var the better man idag. Men det är ny dag imorgon, du fucking kör. Exakt. Okej, okay, så det där var avsnitt 1. Nu ska de landa lite, de ska vakna. Det ska bli väl någon gruppdejt i sig på. Mm. Och kul att säsongen är igång. Hallå pojkar! Ja! När man ser Edvin komma gående så vet man ju alltid att han hittar på någonting. Det är ju något bus som ska hända. Det är ju klart att man var lite nervös. Men man vill ju gärna att Edvin kommer med en dejt i sina överraskningar. Man förväntar väl sig lite det, men man vet ju inte. Vi får se, jag håller tummarna. Nu är det så att om några timmar så kommer Sonja hit. Och det är nämligen så att hon förväntar sig en liten show som 4 stycken av er ska sätta upp och uppträda med framför henne. Och jag kan säga så här att det är säsongens första gruppdejt. Och den är lite speciell, den här showen. För ni kommer inte göra den här showen som er själva. Utan ni ska förvandlas till... Girls, come in! Nej. Så skeptiska arabamma, vad är det här? När de andra tjejerna kommer in där så blir det rätt uppenbart vad som ska hända. Hi guys, I'm Julian Mix, the beautiful Latina diva. Hi guys, I'm Tiramisu, the sweet dessert. God morgon, my name is Venus, like the planet. Alltså jag blev chockad. Jag bara, wow. De var supersnygga allihopa. Hi, my name is April Lynn. I am a pretty and sexy bitch. Oh. Alltså det är tydligt här. Vissa killar tittar med en blick och vissa med en annan. Oh. Här är ett ypperligt tillfälle om man ska göra det här. Att bjuda på sig själv. Mm. Släpp allt du har. Mm. Ha kul och gör liksom en grej. Lek inte ball nu. För då du kommer ryka med huvudet. Nej, det här man måste släppa tillarna. Sonja har valt ut 4 killar som ska få göra det här fantastiska uppträdandet. Och när han berättade att det ska bli en dragshow, så blir man ju liksom full av tankar. Liksom. Så vart man ju lite nervös. Det är lite blandade känslor. Först tänker man ju att shit, vad kul. Men sen så kommer man snabbt tänka på så här, klarar jag verkligen och liksom bjuda till? Och de killarna är... När jag hörde att det var 4 som skulle köra drag, jag tänkte, ja men det är inte jättestor sannolikhet att det är jag, men han kollade på mig lite i början och tänkte, åh nej, det här bådar inte gott. Jag bara, det måste vara jag. För att man har ögonfransarna, stora ögon, jag bara, det smälter in bra. Valentin. Yeah! Det kommer vara Alfred. Oh, yeah! Så får jag en infektion i ögat eller vad händer? Man som har träffat med bilen. Det är Lukas. Och till sist Kristoffer. Jag hade velat att han hade tagit typ någon av de här utländska killarna, Amir eller bara för att se deras reaktion. Och se om de har hur de hade... Osama hade älskat det. Ja, men det var kul eftersom Amir tydligen inte ville. Ja, han bara, vad är det här? Så hade det varit nice om de hade tagit honom. Alfred, vad tycker du om drag? Ja, oj. Vad tycker du om drag? Det är som att han fick aceton i ögonen. Såg du hur han blev? Han bara, yay! Men ta det lugnt, Richard.
Kolla nu, han ska spela kolla. Han bara, ja, vad jag tänker. Ja, det är bra. Öppet på tisdagar. 10 av 10. Så taggad. Ska det bli kul? Mm. Ja, jag kanske inte är dundertaggad just nu. Men det blir vad det blir, liksom. Ja, jag vet inte. We are so ready. Yeah. Yes. Jag tycker det är kul att klä upp mig. Jag har ju alltid en outfit på jobbet när jag jobbar. Så jag är van att ha en slags outfit. Men nu ska det bli en ny nivå. Jag hoppas att jag kommer se min humoristiska sida som jag kanske gömmer lite bakom mig. Men också att jag verkligen har barnasinne kvar. You like it? Looks perfect. Yeah. Att hon valde just mig tror jag handlar om att... Men vi har pratat lite om vad vi har för olika sidor av våra personligheter. Och vi hann inte riktigt komma in på de här crazy-varianterna som kanske vill se om jag har en sån. Och det har jag absolut. Så att jag kommer göra allting för att det här ska bli så kul som möjligt. How long is this gonna take, do you think? Like 2 hours. 2 hours? That's crazy. Just relax. Yeah, I mean, it's fine. I mean, you're doing the work. I'm just sitting. Yeah. I'm just existing, so I can do that. There you go. Det ser bra ut. På håll, alltså. Jag ser fram emot att se Lukas utan skägg. Ja, det ska bli jättekul. Och jag ser fram emot att se bittra Alfred. Norrlänningen. Alltså, men jag tror ändå att Alfred kommer att prestera bäst. Det tror jag. Jag tror han håller i sig till och med. Lukas har ju dolt talang. Ja, 100%. Men vad tror ni Sonja tänkte när hon valde just de här grabbarna? Ja, det är en bra fråga. Jag tror hon tänkte de som är absolut längst ifrån det här. Och kanske kände sig att de här grabbarna, de kan mer... De vill jag se mer av. Ja. Hallå, fikar! Men hörni, hur mår ni? Bra. Fantastiskt. Har ni det bra här? Mycket bra. Jag mår bra. Jag är så nyfiken på det här. Får snicka in och kika där borta. Ja, men jag ska göra det. Kul att se er. Hallå! Alla, driver ni? Vad coolt! Jag är så imponerad av er! Kolla på er! Wow! Vad tror du att den här aktiviteten kommer göra den med henne? Den här aktiviteten med henne, hon kommer kolla på vem som är skön och vem som inte är skön. Mm. Alltså det är väldigt enkelt. Jag tror Alfred ligger i... Ja, det var han som bara, hur lång tid ska det här ta? Så han bara, ja, det blev en cool story. I'm just existing, do your fucking job, man. Så jag tror att... Ja, nej, men jag tror han som är bild nu, jag vet inte vad han heter. Nej, han kommer... Han tror jag kommer briljera i det. Det här känns som hans grej. Han och han som var distriktläkare. Ja, han och PT. Jag gillar honom. Alltså han, den här sjuksköterskan han var. Ja, distriktläkare. Han såg också varm ut. Mm. Han ser väldigt snabb, väldigt snälla ögon, tycker jag känns tryggt. Mm. Va? Shit, vad snygga! Hur känns det? Det är nog en rätt bra vibe ändå. Jag tycker det är jättekul faktiskt. Det ska bli riktigt spexigt. Jag känner mig så bekväm faktiskt. Gör du det? Ja. Vad härligt att höra. This is the new me. Is this the new you? Killarna verkar tycka att det här är väldigt kul. Och verkligen ta det här med en liten klackspark. Och att det är en rolig grej. Så jag tyckte det kändes superhärligt. Okej, här då. Hur var känslan här? Absolut, jag menar... Säg det som det var. Ja, men det är klart. Wow, det är klart vi ska vara ärliga. Känns det lite jobbigt, eller? Nej, det är lugnt. Det är lugnt. Men... Jag är bekväm. Alltså, så här... Han ser ju så jävla obekväm ut. Alltså, och vet du vad, det är okej att vara det. Ja. Det är okej att vara det, men du måste lägga upp såna grejer snyggare. Så jag har aldrig gjort det här förut, kanske inte är min comfort zone, men jag ska göra mitt bästa. Ja. Och du vem kan... vet, det kanske är något som är min grej, men det vet jag inte, jag har aldrig gjort det här. Men, så det känns lite ovant. Men du vet att du kan landa i så här, jag är inte superbekväm, men jag ska göra mitt bästa. Jag är öppen för du kan förslag. Aldrig hata på någon som i alla fall gör sitt bästa. Nej, jag är öppen för förslag. Ja. Jag kanske inte såhär, wow, drag, vilken grej, såhär. Det är inte såhär, men whatever, såhär, det kanske är. Ja, men jag skulle nog kanske vilja säga att Alfred känns väldigt, väldigt obekväm. Det känns som att han försöker övertala sig själv och mig om att han inte tycker att det här är obekvämt. Jag vet bara inte vad vi ska göra på scenen. Typ, ska vi dansa eller sjunga eller bara gå? För om det bara går, jag är ganska dåligt på det. Tränar ganska mycket. Ja. Så vi får se. Okej. Men jag hoppas att han kan skaka av sig det här och liksom kan släppa det och bjuda lite på sig själv i det. Och liksom släppa stoltheten. Det här är ju en rolig grej. Alfred, kom igen. För mig är det viktigt att kunna bjuda på sig själv för att jag vet att jag är en person som gärna bjuder på mig själv.
Så det är viktigt att jag har en partner vid min sida som kan haka på mig i det utan att tycka att det är pinsamt eller jobbigt eller sådär. Jag har nog faktiskt inte så mycket förväntningar. De som har tagit sig an den här uppgiften fortsätter att göra det hela vägen ut. Det är min förhoppning. Inte förväntning, men förhoppning. Hello. Hej. Välkommen in. Välkommen in. Absolut. Absolut. Hej. Någonting har hänt. Antingen har han bangat nu, eller han har slagit sönder någon, eller någonting har hänt. Någonting har hänt. Ja, det vi anar ugglor i mossan. Ja, för att när hon kommer in och ska ha så här ett separat snack, då det har inte gått enligt plan. Nej. Va? Jag har fått höra att Alfred har fått kalla fötter inför kvällens show, så jag behöver reda ut lite. Jag orkar inte stå bara och whina att allting är jobbigt, men... Nej, men jag tänker att det får man ju. Klaga om man behöver klaga. Jo, nej. Men det är väl bara så här, kanske inte riktigt vad jag hade tänkt mig. Nej. Jag trodde det skulle vara så här lite mer chill och lite mer typ... Vilket då? Själva boendet här, hela upplevelsen. Jag tror det ska vara lite... Det är en kul bild. Han sitter där helt fullt make-up. Och han ska seriöst snack. Men alltså... Men också, han bara, jag hade en annan bild skulle vara seriös här inne. Det har gått också fortfarande 3:15. Ja, och du sitter i full make, brorsan. Nej. Men det skulle bli kul att se vad hans argument är. För det kanske är något rimligt, jag vet inte. Om man kan säga... Jag vill exempelvis säga ordet vuxet, för det är lite, så här, lite elakt någon som är här. Men lite mer så här... Lugnt kanske. Det är som konstant brölande. Och det gör att det bara typ tar energi i mig. Och då blir jag bara som ett spöke. Okej. Okay. Så det jag hör dig säga är att du tycker att det är jobbigt att vara i huset här? Ja. Okej. Okay. Vill du vara här och dejta mig? Ja. Ja. Men du tycker att det är jobbigt med personerna i huset? Mm. Och det är inte det att jag ser på det lättsamt och bara, nej men det var lite onajs. Jag drar hem. Okay. Det är inte absolut inte, så jag har verkligen försökt. Alltså jag lovar dig, det är inte, jag värderar att vara här och du är grym. Mm. Det jag hörde dig säga egentligen är att de andra påverkar dig så pass mycket att du inte kan vara kvar. Nej, men lite så. Okej, okay, jag tänker att det säger mig rätt mycket ändå. Mm. Att så här, då kanske det var på fel anledning som du åkte hit från början. Det känns lite... fundersamt varför han väljer att lämna kanske ikväll. Det känns som att han var väldigt obekväm i hela den här drag queen utmaningen, vilket förvånar mig väldigt mycket, för jag trodde verkligen att han skulle ta sig an den här utmaningen mycket bättre. För mig känns det ändå så här, jag valde dig ikväll för att jag verkligen var nyfiken på dig, så att jag blir ändå väldigt jag tycker ändå att det är väldigt väldigt tråkigt. Så Typ så. Då vet jag. Mm. Super kul att du kom. Alltså jag undrar vad hon sitter och tänker när hon tittar på honom. Han ser ut så där. Alltså jag kan inte blama honom. Nej, jag kan absolut inte blama honom. För tycka att det är en jobbig miljö, för det är det. Jag hade också taggat där idag. Ja, det är kaos. Du kan inte klara av det där om du är frisk. Nej. Alltså människan är inte byggd för den här typen av liksom utmattning mentalt. Nej, och grejen är att vi får se ganska lite, så jag kan tänka mig att det är mycket mycket mer. Och sen är det så här, jag vet inte om jag köper någon säger så här, men vadå, du vill komma och dejta mig, men du säger att du vill dra för att det är jobbigt. Jag vet inte, du kanske kommer inte ha fel anledningar. Ja, det håller jag inte med. Nej, för att du vet, han kan fortfarande komma ut av rätt anledningar, men klimatet är helt onajs, så därför vill man inte vara kvar. För att vem fan vill sitta där när folk håller i svärd och grejer och ska liksom bara, hon är med, alltså man måste tänka sig en och tre gånger. Ja. Är det så nice där? Och men jag tycker också att hon bara så här, hon bara, det säger nog väldigt mycket. Alltså jag är, okej, då vet jag vem du är, stick härifrån. Ja, då vet jag vad du är för skrot och god. Och det är också det pallar inte trycket, Jenny. Hon borde ändå säga, vet du vad, jag fattar. Tvätta av det smink och hem. Men det är så någonting. Ja, lite kanske varmare. Men jag trodde att han skulle tagga hem, för att han bara så här, nu har de sminkat mig, nu vill jag inte. Och då hade bara, fan kom igen. Men det här verkar bara vara det som blev droppen. Ja, exakt. Som fick rinna över. Sen får man inte heller glömma. Säg då att han är obekväm med det här. Och de ska göra det här. Sen ska han podgöra en show som han är obekväm med. Han vet också att allt det ska filmas. Ja, och sändas i 8K i 13 vinklar. Det är klart att man kan bli så här, nej, jag får kalla fötter, jag vill inte göra det här. Det är inte bara en skitgrej. Nej. Om man är helt obekväm med att göra det här. Då
borde han sagt det. Och han vet, exakt, och han vet att om man gör det här, då kommer alla få se det. Han kommer aldrig kunna radera, för det ligger ute på hela nätet. Då, jag kan fatta att han bara, vet du vad? Ja, och på då han var osäker innan. Ja. Jag skiter i det. Ja. Men jag undrar om produktionen inte lät han sminka av sig innan de hade den snacken. Det här är ju... De bara, tvätta inte bort sminket! Vänta här! Ah, fan. Ja, man känner lite för det. Ja, verkligen. Ta väl hand om dig. Mm, samma. Drag Race var väl lite grann droppen som fick bägaren att rinna över. Det ställdes verkligen på sin spets att antingen så gör jag det här, eller så gör jag inte det här. Och ja. Det är sjukt tråkigt. Det var en lång väg hit. Ett kort äventyr. Så känns det som att man går miste om så mycket. Men som att man tackar nej till ett äventyr som ännu inte har hunnit liksom ske på ett sätt. Jag trodde inte att jag hade den här vägen. Och det känns som att det bara står och gnäller, men det typ det är vad det är. Sådär ja, lite ögongodis. Alltså snälla, Sonja är så snygg ikväll. Herregud vad det känns i magen när jag tittar på henne. Helt gudomlig. Hallå killar! Det har blivit dags för alltså kanske årets bästa dragshow. Men först så har vi lite tråkiga nyheter som Sonja vill berätta om. Vi har en av killarna som har valt att lämna ikväll, vilket är Alfred. Så det kommer bara vara tre personer som gör dragshowen. Jag tycker det är jättetråkigt att Alfred stack. Jag kommer ändå honom ganska nära på dessa få dagarna. Jag trodde inte det skulle gå så här långt, men nu är det så. Jag blir inte alls förvånad över att höra att Alfred lämnar. För han har varit sedan dag ett oengagerad. Jag kan inte känna så mycket faktiskt. Men med det sagt så gör vi en dunderkväll utav det här. Skål på er. Skål. Nu taggar vi till. Let the show begin. Du får mig till att köra mig upp. Det är ingenting som kan köra mig. Jag supportar brorsan. Ha kul. Gör det bästa av det. Jag känner inget igen Kristoffer överhuvudtaget. Jag hade förutfattade meningar kring Kristoffer innan den här utmaningen. Bro, det är Elvis Rihanna. Edvin, håll! Det här är annans idé. Vänta bara. Alla ska titta Edvin. Kolla vad han gör om det här programmet. Han är smart Edvin alltså. Så jag är otroligt imponerad av Kristoffer. Jag hade inte förväntat mig det här av Valentina. Han går som en geisha. Så, så snygg. Looky, looky. I'm a beard boy. Lukas! Wow. Mannen, vänta, jag fattar inte. Hur har han fixat det här? Det är väl någon slags förklädnad. Ja, det såg väldigt autentiskt ut. Han är i så kontakt med sin feminina sida just nu, Lukas. Jag är så imponerad. Det är det bästa jag sett. Det är otroligt attraktivt med en man som vågar göra saker som man inte känner sig 100% trygg i. Värsta röven, mannen! Valentina, sträck dig fram! Röven måste man se! Du kallar rattar! Det var sjukt! Vart är kuken? Vart är kuken någonstans? Jag tycker faktiskt direkt, han kunde inte hålla sig. Nej, direkt. Ja. Nej, men det är för mycket det här i det här huset just nu. Ja. Vad är kuken? Ja. Värsta rattarna. Ja, nej. Varså, varför säger du så för? Din bachelor som du ska dejta sitter en meter ifrån dig. Ja, och 17 kameramän är så här. Helt redo på ditt ansikte. Herregud alltså. I publiken är lite fåniga. Det känns som att de får det här att handla om dem. Jag känner bara att så här, kan de inte låta grabbarna på scenen få 5 minuter och låta det handla om showen.
Jag har lust att kasta pengar på dig. Jävla åsna. Oh. Han är lite problematisk. Ja, och speciellt om man säger att jag vill bara kasta pengar på dig. Det är ju inte en nice grej att säga. Det låter inte jättecharmigt tyvärr. Och ganska opassande. Väldigt opassande. Men man har också sett det här klippet. Ju, det är något klipp som har varit överallt på internet. Det är 1000 personer som skickade det till mig. I killarna avslöjar allt. Jag kommer inte ihåg, jag har bara sett det snabbt. Men han säger också något såhär. Såg du pattarna? Eller såhär. Opassande. Och det, jag vet inte. Jävla dumt. Ja, och det blir också så här. Då blir det också ganska tydligt på så här, hur deras fokus är. Ja. Förstår du? Ja. Nej, jag har ju. Du kastar pengar! Håll käften. Oj. Det som får mig att reagera starkast av alla de kommentarer som man ändå hör slängas ut är Amir. Men hur gammal är du? Han har gått halvling. Lukas, fick du en fitta också, eller? Nej! Varför går du gå hem bara istället om du vill göra så här? Men varför? Är de 3 år gamla? Ja, han verkligen. Vem säger så här? Jag vet inte om det var han som sa det. Jo, det var han. Men det som sa så här, finns det en fitta också? Ja. Alltså, är han seriös? Ja. Eller? Alltså, det är ett opassande att säga. 2, det är problematiskt. 3, det är inte roligt. Eller, du framstår som någon som försöker vara rolig. 4, hon kommer ju vara äcklad av honom. Ja, det är inte en sexshow det här. Nej! Och det är också här, jag ska kasta pengar på det. Har en fitta också? Ja, nej. Men det är också så här, vad menar han? Vad menas med det då? Jag vet inte riktigt vad han ska göra med den informationen. Alltså, jag tycker, man typ skäms när man ser det här. Vi ber om ursäkt i hans vägnar. Herregud, det här är katastrof. Sonja, vad har du för första tanke när du ser dem? Alltså, jag är så imponerad. Jag är så glad och imponerad över hur... Killar, lyssna på Sonja när hon pratar. Fortsätt. Tack. Shit, vad dålig reklam killarna gör för sig. Det är helt... Det är sjukt att inte någon kille bara, grabbar, lyssna, håller ni på med? Alltså, bara att någon säger till. Också få pluspoäng. Ja, men också så här att inte någon tycker att det är lite onajs stämning. Alltså, att när han säger så här, finns en fitta också? Det är sjukt att ingen bara, brorsan, vad fan säger du någonting? Ja, det är alldeles för grabbigt. Bara, hallå, kom igen, vad fan, så var det ofett onajs. Men det är 2024, brorsan, det räcker. Inte tycker är okej. Jag tror inte killarna i publiken tänker på att jag också analyserar deras beteende i den här situationen. Och Sonja, du har ju en ros här framför dig och jag känner att det börjar bli dags för den att hitta. Hon kommer ge det till någon av de här 3. Ja, men jag tror att det är de hon ska välja mellan. Automatiska ägare. Verkligen. Jag är otroligt tacksam hur ni har tagit er an den här utmaningen ikväll. Men det är ju en person som har utmärkt sig för mig ikväll och jag är extremt imponerad av utstyrseln och showen ikväll. Jag vill definitivt ha den här rosen. Den måste bara bli min. Så min ros kommer jag att välja och ge till. Varje ros kommer jag se som en väldigt stor vinst att få ett extra tillfälle med Sonja och en säkrad plats. Så jag vill verkligen ha alla rosor jag kan få. Kristoffer, om du vill. Ja, men jag är jätteglad över att ha fått rosen. Det var ju 3 drag queens som körde showen, men det finns väl bara en som är number one. Och det är The Diva. Ja, du får sväva iväg i den här rollen. Ja, det är bra. Det ska han ha. Ja. Helt underbart. Vilken kväll vi har haft. Ni ser helt fantastiska ut. Och jag hoppas att ni tyckte det här varit så himla roligt. För det var fantastiskt kul att se er glänsa. Sonja, nu ska jag ta det härifrån. Så ni killar får joina de andra. Och ja, göra vad ni vill ikväll. Den här kvällen har gett mig så mycket upplevelser. Det har varit så roligt. Men sen känner jag mig lite fundersam kring vissa frågor ikväll. Det jag söker i en partner är ömsesidig respekt och förståelse. Så därför känns det väldigt viktigt för mig att ta upp det här med Amir och William. Okej, så dragshowen avklarat. Absolut blandade känslor från samtliga håll. Men nu är vi i slutet av veckans rosceremoni. Alla har fått ros förutom 2. Det finns en ros kvar och det är det jag vet. Så vi trycker på det. Vilka tankar i huvudet? Nu är det allvar. Fan tänker du, Sonja? Vad fan håller du på med? Nu skiter du i blåskåpet. Alltså. Det står mellan de 2. Och han tycker uppenbarligen att hon ger fel. Så okay, en av dem åker ut alltså? Ja. Okej. Okay.
kvällens sista... Hon kommer ju inte ge den då till Ami, känns det som. Nej, inte efter hans insats. Alltså hon nämnde ju honom personligen. Ja. Och sa att han var omogen. Ja. Jag tycker det är den största icken man kan ha på någon, tänker jag. Vill jag ge till? Jag måste få en ros, punkt slut. Mattias. Hej. Tja. Bra, han ser helt förstenad ut den här. Känns det bra? Bättre. Bra. Vill du ta emot det? Ja. Härligt. Varför viskar de för? Ja, men det känns som att han är riktigt irriterad. Ja. Han bara... Men det är tror jag för att han fick rosen i slutet. Det är bra. Eller hur? Mm. Får jag bara säga en grej? Det är inte så att de här rosorna delar... Det är samma värde på dem. Ja, jag menar bara så här... Det finns väl inte att de går i någon kronologisk ordning att bäst, mindre bäst och så sämst på den sista? Nej. Men jag tror att han blev bajsnödig nu för han var rädd att åka ut. Och jag tror att han blev kanske lite humbled. Mm. För att han sa, ah, ska du köra mig? Ja, det kanske är bra kanske för han. Behöver, så det är bra. Tacksamt att jag får rosen. Just idag kan jag inte riktigt känna glädjen, men vi får se hur det blir imorgon. Men tack. Alika, det känns otroligt bra att det inte varit val. För jag hade ändå inte tänkt ta emot rosen. Med tanke på att hon har missuppfattat det mesta utav dragshowen. Jag är så glad att du kom. Jag tror bara inte att våra värderingar går ihop med varandra. Men jag är jättetacksam att du kom hit. Tack. Ha det bra. Tack. Ha det bra. Ses. Jag saknar dig. Ses. Hej då. Jag känner mig ganska glad och lättnad för att det visade bara vilken människa hon var. Att hon går efter vad hon hör. Och det är hennes förlust helt ärligt. För jag hade mycket, mycket mer att visa. Jag har inget att säga till Sonja förutom att hon kommer få se på det här. Ångra sig grovt. Okej, okay, Maja, dags att åka hem. Tack för dig. Alltså det känns som att årets bachelorette, den har börjat... Svajigt, va? Ja, men också så här. Jag tycker att det före börjar ganska bra. Sen går det sakta men säkert lite åt helvete. Ja, allt börjar... har börjat åt helvete. Allt har kaosat från första sekund. Det är lite rushigt i år, känns det som. Alltså det finns många personer som kan skapa kaos. Frågan är bara om de åker ut först eller om de får vara kvar ett tag. Ja. För att ibland kan det varit så att vissa av dem i tidigare säsonger som har varit jävligt struliga, de har ändå varit med ganska länge, så strulet har liksom fortsatt. Ja. Och så att de här snälla killarna åkte ut först. Ja, men, vi får se. Stay tuned. Ja. Vi är tillbaka igen nästa söndag som vanligt. Prenumerera på kanalen om ni inte har. Tryck på ringklockan för notifikationer. Vill ni se mer bachelor finns det länk i högst upp i beskrivningen. Tack för all kärlek. Tack för att du bor. Och vi ses. När vi ses. Maldor och Baba. Hej, hej, hej. Oh, hej då. Okej. Okay.